kan se här lite när Sören kastar igen här. Han har fått till, jag såg ett par kast här nu, det var riktigt vasst faktiskt. Ja, det är klart, han har varit idog också. Och han stod här när jag kom idag faktiskt. Och det är lite kul. Och han hade ju lånat den här remmen av mig och nu sa han precis just det att den har hjälpt till ganska bra. Så att han inte sträcker ut handen då så mycket. Så att det såg jävligt fint ut de kasterna jag såg alldeles nyss. Men det är klart att det kommer väl flera bakslag naturligtvis. Det hör för oss allihop. Så att men som sagt var det ser stiligt ut faktiskt. Det är kul och jag tycker om när folk är ambitiösa och vill lära sig. Och Sören tycker jag har lärt sig snabbt faktiskt. Han har anammat mycket det jag har visat. Nu är inte alls armen ute på samma sätt. Och då var det nog den lilla remmen som vi hade som han lånade utav mig. Som gör att man håller tillbaka armen. Jajamän. Ja, det är trevligt, sa du. Ja, det är bra detta. Ja, det är skoj. Det är riktigt roligt. En snabb tid går hyfsat och så håller man tillbaka armbågen och detta. Ja, det ser härligt ut. Jag tror vi håller det gott.